prenumerera, likea, skicka länkar till mig i studioappen, just det. Och sök på mig, Timmy Bertilsson från Central Block, klockan under 23. Låten heter Sol, vind och vatten. Artisten heter Ted Gredestad, just det. Nu kör vi om en sommarlåt. Det är nummer 4 nu. Ja, nu kör vi. Med det här. Nu, det är olika sommarlåtar, kanalerlista. Nu kör vi. Nu kör vi sommar nu. Sommartrick. Nu kör vi. Till vindarnas ljus. Ännu rullar kulorna på skolgårdens ljus. Och än strålar solen på brunbrända ben. Ännu ruvar fåglarna fast himlen är sen. Det finns tid till förskåning innan dagen är förbud. Jag tror på friheten jag lever i. Och är det inte verklighet så drömmer jag. Sol, vind och vatten är det bästa som jag vet. Men det är på dig jag tänker i hemlighet. Sol, vind och vatten. Drömmar, jag vet, är mina drömmar.